Motorvägar är vägar med höga hastigheter och på många sätt annorlunda jämfört med andra trafikmiljöer. Trafiken, nu har vi ju 3 alternativ när du kör på motorvägen. I den här videon lär Kristoffer dig hur du gör och hur du ska tänka vid påfarter, Påfart, vi har en vis bil så vi är på här nu. körning på motorväg och vid avfarter. Han går även igenom hur du samspelar med andra fordon Nu får vi verkligen samarbeta. Då gör vi som så att vi... och hur du ska placera bilen beroende på vart du ska. Får vi vägmärke då för motortrafikled som påbörjas. Motortrafikled är en väg som brukar vara lite svårtolkad, men det är helt enkelt, om man får lov att uttrycka sig så här, en bredare landsväg. Kommer vi in i en tunnel, jag vet inte om du ser, men jag tryckte på en knapp på instrumentpanelen. Vissa bilar har en automatik på det där. Och det är helt enkelt luftåtercirkulation. Så som en liten, i vissa bilar som en liten cirkulationsplats. Ett tips är att använda den när ni kör in i tunnlar. För luftkvaliteten är givetvis mycket sämre in i tunneln än ute i fria luften. Vissa bilar har som sagt en automatisk luftåtercirkulationsfunktion och då kommer den att detektera, känna av när luftkvaliteten blir sämre. Tänk bara på att stänga av luftåtercirkulationen eller att den här avstängningen då för luftintag. Att sätta igång det där igen så att den tar in ny fräsch luft när man kör ut ur tunneln. Annars är det väldigt lätt för att bli väldigt trött och syret tar slut i luften. Så att vi närmar oss tunnelmynningen och då kan man bli solbländad. Synnerhet en dag som detta. Där slog jag av luftåtercirkulationen. Eftersom vi har högertrafik sedan 3 september 1967 så är det att hålla till höger som gäller primärt. Påfart, vi har en vis bil så vi är på här nu, verkar det som att den tar lite lugnare. Här gäller då ett samspel om den vill ut. Att samspela med den trafiken. Nu har vi ju 3 alternativ när du kör på motorvägen. Antingen saktar man in eller ökar farten, naturligtvis inte över lagstadgad, eller byter körfält. Du har ju 3 alternativ för att hjälpa någon som vill ut på motorvägen. Så något av de 3 brukar funka, jag lovar. Kommer göra en liten avstickare, en liten avfart här mot den första avfarten som vi får här, som är en rejäl avfart. Det är nämligen så att lite längre för att jag sa rejäl avfart, det är för att det finns en poliskontrollplats också med det här på det här stället, så att man får läsa metrarna så att man tänker att nästa avfart är det vi ska av och sen så kör man kanske av en för tidigt. Så man inte bara läser texten utan också siffrorna. Annars så råkar man ju då olyckligen köra in i den här kontrollplatsen. Vilket faktiskt elever kan tendera till att göra. Så att meteranvisningen, tappar inte den. Och när du ser den fysiska avfarten då är det läge att blinka av. Nu ser vi ju den här, då blinkar vi. Behåller motorvägsfarten ute på motorvägen och detta heter ju avfart av en orsak. Det är alltså den här fältet som du ska ta av fart. Självklart är det snö, is och halt så får man ju sakta in ute på motorvägen. Men i normalfallet så ska motorvägshastighet vara ute på motorvägen. Och man gör sänkningen av hastigheten i just avfarten. Därav namngivningen. Vi kommer köra rakt över den här korsningen. Vi har ju då väjningsplikt, vilket är otroligt vanligt. Man har det i stort sett alltid efter en motorvägsavfart. Och det beror på att man vill att bilförarna ska bli av med sin fartblindhet. Så att det vanligaste, definitivt vanligast är, det finns här, men definitivt vanligast är att du har en
väjningsplikt när de kört av en motorväg. Här då blinkar man direkt så fort man inser och förstår att man behöver ut på den här vägen. 100 km/h är som gäller. Och döda vinkeln, koll och sen i lugn och ro ut. Alla påfarter är inte alltid riktigt påfart om man säger så. Vissa påfarter blir eget körfält. Då skulle den linjen som jag körde över vara mycket tunnare. Alltså lika tunn som denna körfältslinjen vi har här. Så tänk på det att på hur stor staden är och vad man kör. Så är det just att vissa påfarter blir eget körfält. Och är det så att det blir ett eget körfält då tar man bara bort den blinkersen man hade på och ligger kvar helt enkelt i den påfarten som blir eget körfält då. I händelse av en sån här tunn linje. Och just det här med att hålla högerkörfält i mesta möjligaste mån är juridiskt bindande om vi har hastigheter 80 uppåt stigande, alltså 80, 90 etc. 100, 110, 120. Andra körfält, alltså de körfält som är till vänster om en, de är ämnade för omkörning eller ompassering som det heter juridiskt. Men ja, så att tänk på det. Det är alltså med andra ord förbjudet att ligga och köra. Om vi har en väg med 3 körfält, vi kommer ju till det. En väg med 3 körfält så blir det alltså förbjudet att ligga i annat körfält. Det vill säga vänster eller mittkörfältet. Och inte använda högerkörfältet. Och det är mig vetligen ungefär 1500 spänn i böter om man ligger och kör i annat körfält än det högra. Om du inte har för avsikt att göra om du inte gör en ompassering. Så det är stor skillnad just när hastigheten på vägen, motorvägen, skarven mellan 70 och 80 får stora juridiska skillnader faktiskt. Här inne i en tunnel vill man inte ha tvära inbromsningar. Därför stod det där på skyltningen 70 om 200 meter. Så man har 200 meters liksom alltså insackningssträcka. Det skulle vara jättefarligt om folk skulle ställa sig på bromsen här. Och som vanligt också är i tunnlar det är att det är omkörningsförbud för tung trafik. Lastbilar och så. För alltså inte göra en omkörning i tunnlar. Just den förhöjda risken på grund av den trånga volymen. Eller ja, den är instängd. Så lite längre fram så kommer just det här omkörningsförbudet att upphöra för lastbilarna. Vägmärkena har vi här. Nu har vi ett gäng som vi kör på här. Nu har jag en bil vänster om mig. Så det betyder att jag får ju nu sacka in lite grann. Så att den här bilen jämte så där ja. Så att allting fungerar. Vi har som jag sagt 3 alternativ för att underlätta. För att få till ett samspel och underlätta det vid motorvägsfarten. Vi kommer att fortsätta mot Stockholm och då såg ni att Stockholmstexten stod ju mellan pilarna. Det kommer repeater här. Det stod mellan pilarna. Det betyder att båda körfälten går dit. Tankegången kring de här skyltarna som är i luften, det är att de är vad som kallas för körfältsvägvisare. Körfältsvägvisare innebär 2 saker. 1, att det visar helt enkelt var körfältet tar dig. Och också hur många körfält som tar dig åt olika håll. Så att vägvisning och körfältsvisning sammanbakat blir det körfältsvägvisare och det är just exakt så de heter. Tjock linje till höger om, de som är där måste alltså på nu eftersom den kommer försvinna den asfalten. Hade det varit en tunn linje till höger om bilen då hade det körfältet fortsatt. Eller då hade den påfarten blivit ett eget körfält. Så att det är viktigt att hålla koll. Inte bara på sin egen körning. Utan också vad andra behöver göra eller inte behöver göra. Vi har en tunn linje till vänster om oss. Det betyder att det här körfältet eller dessa båda körfälten kommer att följa med varandra. Längre fram vet jag om att detta körfältet kommer att försvinna bort. Och då kommer ni också se att den linjen som är till vänster om bilen blir tjock.
Och tänker du då inte fortsätta på vägen du är på, och tänker du fortsätta på vägen du kör på, då måste du byta körfält ut. Vi kan till och med se redan härifrån på de här körfältsvägvisaren som jag pratade om i luften. Vi har alltså 4 pilar till Stockholm. Det betyder 4 körfält. Och jag är ju då inte i ett körfält som går mot Stockholm, eftersom detta då är den högraste som går åt ett annat håll. Så att antingen tar man naturligtvis in information så, eller så tar man det här med tjocka linjer. Men jag väljer att byta körfält, vilket man ju ska göra så tidigt som möjligt. Alltså att man placerar sitt fordon rätt så tidigt som möjligt med avseende på sin fortsatta färd. Och då kommer vi att se längre fram att den här linjen nu som är på bilens högra sida kommer att bli tjock allt eftersom vi närmar oss den här avfarten. Läggs också till en pil. Så att här ser ni. Och för att nu inte folk ska göra så att de byter körfält från de vänstra körfälten och kastar sig till höger, så har man satt spärrlinjen till vänster om här. Polisen ligger alldeles rätt i sin placering. Oroväckande få ligger i höger körfält och använder sig av det. För nu så, jag vet inte när jag märkte det, men nu har vi ju alltså då passerat 80-skyltarna och då blir det en annan juridisk omständighet genast. Så då måste man ligga till höger. Och nu ser ni ju det att väldigt många inte gör det. Men det är okunskap. Får vi en påfart till höger om vår bil, då ska vi se om det körfält eller den påfarten blir eget körfält eller om de måste ut. Och som vi kan se så är det en tjocksträcka, så den här svarta bilen måste ut. För att den tjocksträckningen innebär att den asfalten kommer att sluta upphöra. Tittar vi längre fram och ser att det här med Stockholm, där bytte också polisen. Det här med Stockholm då, ser ni nu att det är 3-piligt dit, och det betyder att det är 3-filigt. Vilket innebär helt enkelt att om vi ska fortsätta mot Stockholm måste vi ju byta körfält. Och då gör vi det helt enkelt i... Jaha. Alltså kanske inte alla är från stan. Man måste ju se sig för att det fungerar med övrig trafik. För att körfältsbytena leder ju helt enkelt till... Eftersom man gör vad som heter sidledesförflyttning i juridiskt format, så har vi ju väjningsplikt mot de som är i det körfältet jag vill till. Vi är nu på 3 körfältet. Skulle nu de här 3 körfälten, vi tänker oss nu att någon längst till vänster och någon längst till höger, att båda två vill in i mittkörfältet. Då byter ju båda körfält. Och i de flesta situationerna saker och ting är svårdefinierat, då tillämpar man högerregeln. Vilket innebär helt enkelt att den som byter från vänster till höger eller till mittkörfält kommer att åka på ansvaret jämfört med den som byter från höger. Så ser det ut. Och nu är det 80 km i timmen, så att det är väl det är polisen och den vita bilen som ligger rätt på den här vägen. Att det är så viktigt att när nu hastigheten är 80 och där mer, alltså att man håller till höger, att det är så viktigt. Det handlar ju om utryckningstrafiken, ambulans, polis och brandkår. Att de ska kunna göra sitt jobb, det vill säga göra sina utryckningar längst till vänster. Att det inte ska vara massa bilar, utan det är ju högerkörfält, mittkörfält och så ska det vara så tomt som möjligt i vänsterkörfält. Nu ser vi att den här linjen blir tunn här. Det betyder att nu blir det ett körfält. Den här påfarten blir ett eget körfält. Så vi kan alltså byta dit, vilket jag gör just nu. Eftersom enligt linjemarkeringen så följer detta körfältet med. Och det är ju väldigt viktigt att man är aktiv, i synnerhet när det är större städer med flera körfält. Att man är väldigt aktiv på information. Information är alltså inte bara skyltning
och så vidare, utan även körfältslinjer. Här upphör då kollektivkörfältet, och gör det för att det blir en påfart. Det blir lite svårt där annars. Så det är alltid bra att vara aktiv och titta just på hur ser det ut i påfarterna. Är det någon som jag behöver samspela med? Läser vi på skyltningen och ser att det är bara 3 pilar på Stockholmsskylten, alltså 3 körfält. Vilket får både mig och den här vita bilen framför oss att dra slutsatsen att vi behöver byta körfält. Två viktiga saker, eller flera viktiga saker ska vi säga, när det gäller körfältsbyten. Man brukar använda, kanske har hört en gammal ramsa, blicken, pilen, filen. Det vill säga att man ser sig för först om det är okej. Så att man inte blinkar först och tror att det här är någon varningsinformation att jag vill byta körfält. Det är inte så det fungerar, utan man kollar först om det fungerar att byta körfält. Sen visar man vad man vill, det vill säga blinkar. Och sist då gör man styrningen. Och notera nu, det vanligaste elever gör, så när man är ny då man är ny på motorvägsmiljö, det är att man styr så tvärt. Alltså man liksom nästan, det känns som trafiklärare då, att man nästan eleven parkerar bilen i andra körfältet. Utan det ska ju bara vara en mjuk överglidning in i det andra körfältet. Det är ingen tidtagning på den grejen att byta körfält. Men det är väldigt vanligt misstag elever gör. Så mjuka över 1-2 graders styrning på ratten. Får vi 70 och då får vi just det här med att nu är det typ mer okej juridiskt att ligga i de vänstra körfälten jämfört med 80. Sen har vi en ytterligare grej som händer upp skarven där mellan 70 och 80, och det är det här med ompassering på höger sida. Vilket då inte är tillåtet på vägar, en tunn linje faktiskt, och det betyder att vi ska faktiskt ta att den påfarten blir ett eget körfält. Nu ser ni att nu kommer jag köra om den här vita bilen på höger sida, och det är faktiskt okej när det är 70 understigande. Inte okej på 80 överstigande. Stockholmsskyltningen, då ser vi totalt sett att vi har 4, vi har till och med 5 pilar i luften. 2 vänstrast är Helsingborg, Göteborg. 2 till höger om det är Stockholm. Och längst till höger blir det då en avfart. Så ser ni med, jag går då till Solna Sundbyberg. Men eftersom vi skulle följa Stockholm så blir det helt enkelt att ligga i de 2 körfälten, och helst i det högaste av de 2. Nu sa jag helst, och det beror på just att 70 hastigheten. Den 50-skylten där måste man ju tänka då till att det är ju helt orimligt att den 50-skylten skulle gälla ute på motorvägen. Det gäller ju avfarten. Sen kan man ju kanske tycka att det är lite dumt att man sätter skyltningen så nära vägen. Nu får vi verkligen samarbeta. Då gör vi som så att vi byter körfält helt enkelt. Så att vi hjälper den här trafiken på. Så där. Ska vi se här vad vi har för fordon. Och då vill den hit, och då kan jag ta mig dit. Men ni ser det körfältsbytet i sig, det går väldigt lugnt till vägar. Inte några hastiga styrningar eller sådär, utan lugnt och fint. Det är inga större konstigheter. Ja, många skyltar i luften är det. Dessa 2 går i alla fall mot Stockholm. Den vänstra av dem som går till Stockholm går även mot Båta och Lidingö. Och de 2 vänstra steg fortsätter vidare E4. Så då går den då. Börjar vi komma in mot stan här, och vi får då en hastighetssänkning till mer stadsmässig hastighet, och då blir det 50
Inte riktigt än. Det där är faktiskt tunnelns. Nu har en 50-skylt kommer lite längre fram, men det är så pass kurvigt här så att många svängar att reda ut. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risk 2. Klicka på länken i beskrivningen.